Måndag morgon och det är min absoluta favoritdag. Alltså jag älskar måndagar, solen skiner, jag ska precis göra min matcha, jag ska hoppa in i bastun. Vi har en fullspäckad dag, jag ska även dela med mig av min hudvårdsrutin. Jag har bytt för att nu, alltså min hy har bara, alltså det kliar liksom för att jag är så jäkla torr. Så jag har precis beställt hem massa nya grejer som jag då ska testa. Som ska vara så här fuktbomber. Jag har suttit och googlat att så här, vad är bästa fuktboosten för din hy. Och det är det vi ska göra. Alltså vi ska vara så fräscha, vi ska vara så snygga i slutet på den här vloggen. Men jag ska inte ljuga och säga att jag har världens bästa start på morgonen. För det har jag inte haft. För det första, så jag måste ställa ner kameran sen för att fokusera när jag berättar. För det första så har vi inte sovit så bra. Typ på hela helgen. Också självförvållat för att jag har faktiskt haft en utgångshelg. Vilket, ja, gör att man är så trött. Och Tintin har inte alls sovit bra. Men, så att morgonen var så stressig. Och jag hatade såhär, vi vaknade typ såhär, alltså halv åtta. Och då när vi väl liksom kom ner och så, då var klockan 7:50. Jag skulle egentligen laga pannkakor till barnen, men det hann vi inte. Och, ja men det var bara så stressigt. Och då blir man på så dåligt humör och det stör mig. Men det värsta var dock att vi hade beställt, alltså jag vet liksom inte, men vi hade beställt hamburgare igår. Skitgoda hamburgare som vi också ätit från förut. Men sen helt plötsligt så har jag lämnat påsarna då med maten, för jag tänkte gå ut med dem då i morse. Alltså jag kräks när jag berättar det här. Runt påsarna då så finns det liksom 3 vita maskar. Oh my god! För först plockar jag bort den utan att fatta att det är mask och slänger den i sinken. Så den ligger nog kvar där, så jag kommer inte gå nära vår sink kan jag säga, för den är fylld med disk och kliar över hela kroppen när jag pratar om det här. Nej men så, sen så bara hittar jag en till i närheten. Och sen så bara skriker jag på Buster och bara, du måste komma ner nu för att alltså jag får panik. Och då när jag lyfter på de här 2 påsarna för att jag ska gå ut med dem, då hittar jag fler. Alltså det är så äckligt och jag fattar inte, var kommer de ifrån? Och har vi då ätit, alltså barnen har ätit det här. Och jag åt ju en vegetarisk hamburgare, så jag är ju glad för det. Men vad betyder det? Har det varit likmaskar i köttet? Eller vad är, för det var så här vita tjocka maskar. Åh, det är så äckligt, jag tror inte ni förstår. Så det enda jag ska proppa i min kropp idag är matcha och grön juice. Alltså det är det enda jag ska göra. Tänk om jag har massa likmaskar som ligger där och gottar sig i min mage nu. Alltså kräks. Nej men alltså det här är så hemskt. Så jag ska försöka vända den här morgonen. Men som sagt, jag älskar ju måndagar så att... Och om ni inte har, det är ju torsdag när den här kommer. Och då vill jag också bara säga att det finns ändå ett avsnitt från i måndags då, från måndags vibe, som jag och Buster har tillsammans med en parterapeut. Väldigt spännande. Jag har inte riktigt lyssnat klart på avsnittet än. Det är lite känsligt. Men lyssna på det, så sätter vi igång. Precis duschat, dricker min gröna matcha. Skål. Den här delen av vloggen är i samarbete med Nordic Feel. Och med min kod LOJSAN20 så får ni 20% rabatt. Och nu ska jag visa upp lite nya produkter då som jag ska testa. Jag börjar med micellärvatten. För att sen ta serum från Elisabeth Arden. Jag älskar de här små kapslarna. Det finns även för morgon och för kväll. Kräm, dagkräm. Och den här är jag så spänd på att testa. För att den här ska du alltså ta på innan du sminkar dig. Så det här är liksom en eye cream som man kan sminka på över direkt. Och sen mitt absolut favorit. Det här är liksom lite mer smink. Men den här får man så bra glow av. Alltså det här är det bästa som finns. Men vi börjar helt enkelt med att bara ta bort om det är något. Döda hudceller. You name it. Den här, alltså det här ska tydligen vara det bästa. Oh my god. För det här är första gången jag testar det. Det blir alltså brunt. Jag har ändå sminkat av mig igår, inte varit sminkad hela gårdagen och duschat. Men det här ska alltså vara det bästa micellärvattnet som verkligen tar bort allt. On to the next. Gud, halsen får man inte glömma. Halsen är så viktig. Ja, obviously. Alltså förlåt, men halsen är så viktig. Det går ju liksom inte att sminka på ett ansikte som inte är bra rengjort.
eller återfuktat. Då blir nästa alltså Elizabeth Ardens såna här små kapslar. Jag var faktiskt på ett event som de hade för ett väldigt bra tag sedan. Och då var det just vi pratade om de här kapslarna. Vi ska kolla här. Så. Oh my god, vad skönt det var. Jag har bara testat kvällsserumet. Åh, så snälla. Kommer vara så fräsch, jag skulle... Det är precis det man behöver också efter en helg som har varit ute och stökat. Ska vi låta det gå in lite så ska jag börja plocka upp det jag ska fixa håret med. Så, nu har det här gått in lite och då tar vi då den här krämen från Ole Henriksen. Och den här ska alltså vara en riktig fruktbomb till ditt ansikte. Frukt! Vet ni, det var bara för att jag läste så här: three sources of vitamin C and chia butter. Så den ska alltså vara chia butter. Åh, den var så här tjock i konsistensen, så jag tror inte man behöver så mycket kött. Men det här är i och för sig, det är både ansikte och hals. Vi gör så här. Gud vad skön. Åh, doftar så magiskt, alltså oh my god. Hudvård, om det är någonting som jag känner att jag älskar att lägga pengar på. Eller inte älskar, det kanske är ont just i stunden, men alltså om man jämför typ med smink så mår jag så bra av bra hudvård. Det är så mycket fukt i mitt ansikte nu and I love it. Och då kör vi nästa, och det är ju den här då ögonkrämen. Den här ska tydligen vara varenda makeupartists must have, för att den här tar man tydligen på och den ska ju liksom ljusa upp de mörka ringarna under ögonen, men också vara så här lätt så att man kan ta på concealer. Ni ser ju här, den här var mycket lättare i formen än vad den dagkrämen var. Som ni ser har jag mörka ringar, så den här ska vara spännande att se. Nej men alltså, älskar, älskar, älskar. Nu är jag så fuktig. Gud, jag tyckte verkligen om konsistensen på alla de här produkterna. Det är så trevligt och det älskar jag också så här, när man byter lite årstider och så, att kunna så här, byta sin hudvård. För det är kul att testa på nya grejer. Och det här var, alltså det var länge sedan jag verkligen bytte ut allt och nu har jag gjort det. Gud, det är så skönt. Jag älskar Julia Henriksson också, så det är så här, deras produkter gör ju magi. Nej men ni ser ju. Så här såg jag inte ut i början. Nu är det dags att fönna håret och så, och sen ska jag lägga basen och då börjar jag, ni ska få se glowet man får av den här Sensai Primer. Färdigfixat hår och nu ska jag visa er vad den här gör för magi. Ni ser ju, alltså jag ser dock väldigt trevlig hy efter de här produkterna, men alltså den här är pricken över i-et. Jag älskar det så mycket. Och då ska ni se när jag går till solen här. Alltså ser ni? Nu vet inte jag om ni ser någonting, för jag ser ingenting, jag är ju blind när det är solljus, men här. Man får så fint, alltså lite skimrigt glow skulle jag säga. Sen ser den så jäkla lyxig ut, så jag älskar att ha den framme. Men skimmer glow. Nu ska jag sminka mig fort för att sen så har vi en busy day. Vi ska till Kung Karl och fota. Vi ska även förbi Redecco och hämta blommor. Och it's a busy day. Nu är vi i Kung Karlsviten och har fotat. Och Victoria-sviten, men det är Kung Karl. Men alltså ni ska se på den här takterrassen, den är sjuk. Och kolla, vänta, har jag filmat efter jag sminkade mig? Jag tror inte det, kolla mitt glow. Kolla mitt glow, min hy mår så bra, min hy mår så bra. Men nu till takterrassen. Just det. Men inte dagtid du. Men alltså är vi i Paris eller Stockholm? Nobody fucking knows. Nobody's gonna know. Nej men alltså det är så fint. Nu ska jag alltså byta ut de här träden jag ska visa sen, men till ett par så här bollar istället. Det kommer vara finare vid våra krukor. Det är som vanligt hos mina älskade Redecco. Alltså de har så fina grejer. Så jag kommer göra med två träd. Ja, men det är de jag ska byta mot de här bollarna.
var det dags att spela in ett samarbete igen. Vi fick precis inte godkänt på ett utkast. Jag har bytt om och ska åka till stan igen. Nu har inte jag med mig någonting. Alltså, allt jag äger har där inne. Godis! Hörrni, Tintin, Todd! Kom och titta! Vänta, jag kommer. Titta på vad som kom nu! Jag är lite sugen på brus. Kom, Tintin! Hej! Okej, ni får välja en sak var. Vad ska du välja, Todd? En klubba. Ska du välja en klubba? Okej, en grej var. Det där är ingen klubba, jag tror inte du gillar den. Det är lakris. Jag har lilla sån. Gör du det? Jag tar en klubba faktiskt. Det där gillar inte du heller. Jag valde de här. Okej, du valde den. Nu har vi spelat klart samarbetet. Vi har hinnit hem och hämtat. Hello, mister. Nej. Nej, inte det du. Nej, jag heter Todd. Aha. Och vem har vi där som sitter där? Tim. Aha. Vad ska vi göra? Gå upp. Oj, jag blir stressad nu. Nej. Den har vi. Åh, titta katten. Såg du katten, Tintin? Nej. Kan du lägga i alla bitar i hinken kanske? Ja. Nu tänkte jag plantera mina fina såna här. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you, wanna see you smile. Kolla vad fint det blev. Nu har vi lite träd där och där. Och sen här. Såg lite fin ut den här. Nu gick vi ut på en promenad medans pappa fixar middag. Tintin vill mest bara gå omkring i sin hjälm. Det är hennes nya grej och jag ska alltså dra. Ja, du har hjälmen på dig. Och Todd är här borta. Ska du sparka hit så vi får se? Och då går jag och drar hennes vagn så här. Eller hennes sparkcykel. Du är så duktig. Oj! Vad har du i vagnen, i korgen då? Den. Vad gör du med den då? Kolla om det kommer bilar. Så nu är vår plan ingenting. Men mysig dag ändå. Jag gillar att gå ut och leka. När man kommer hem från förskolan. För att tiden går lite fortare då. Det är roligare liksom, obviously. Än att sitta och komma och babbla. Det är en eloge till er om ni fattar något i den här vloggen. För det fattar inte jag. Jag vet knappt när jag har tagit upp kameran. Men det kommer i alla fall ett bud från Parken Zoo. Därav den lilla. Men det jag tänkte göra nu är faktiskt att sminka av mig och lägga mig i soffan. Och det finns ingen ny solsida, va? Åh, måste vänta så länge på den. Men nu ska jag sminka av mig och ni får följa. Det jag skulle säga innan mitt kamerabatteri dog var att ni ska följa med mig. För nu är det min smink av rutin. Och då ska vi se. Okej, då ska vi se. Då är det här som är en cleansing balm. Man fick med en lite mysig handduk till. Som ska verkligen återfukta huden. Och sen efter det kommer jag ta micellärvattnet. Och sen har vi här ett serum från Royal Ericsson som jag ska testa. Och annars har jag även nattkapslarna från Elizabeth Arden som också är serum. Men jag ska alltså testa den här idag, det här serumet. Okej, spännande. Ja, så ser den ut. Åh, oh my god, det är verkligen som en balsam. Älskade burken. Och det luktar jättegott. Gud, det luktar spa. Ja, vi har blivit av med vår spegel där. Jag pingar till bussen, jag vet inte när vi får tillbaka den. Men den kommer väl snart, hoppas jag. Men det är svårt att sminka av sig. Jag får göra den här lilla spegeln här. Alltså det nice med den här är ju att det känns som att jag redan smörjt in huden. Alltså det känns som att huden är insmord och gud, jag ser ingenting åt den. Det känns som att huden är alldeles redan moisturized. Det var den här, när jag googlade, så har den här fått högst betyg att det här var verkligen en fuktbomb. Rengöringsmått mätta.
kollar på den här vloggen så kommer du dö för det här micellärvattnet. Alltså det här var så skönt. Det svider inte mot huden. Nej men alltså det här var så bra. Okej, det sista då i min liksom fuktboost är ju då den här nyheten från Ola Henriksson som tydligen är på allas läppar just nu. Alltså, gud jag vill ha mer än det. Och den här var riktigt nice. Alltså Ola Henrikssons produkter luktar så gott. Och det här är alltså ett serum man har skapat på som också ska liksom fukta och boosta. Och sen tänkte jag faktiskt, jag vet, jag har inte beställt en ny kräm. Alltså jag tror dock att det här är en dagkräm, men jag brukar ha det på kvällarna. Sen har jag ju de här reverse faktiskt. Jag tror man kan ha den här på, jag brukar ha den på kvällen, så vi kan ta på den på. Så. Nu hörni, alltså förlåt men jag skulle ge alla produkter jag nu har beställt hem. Alice sa också det i morse att min hus såg så här återfuktad och härlig ut. Masserad och sånt, jag vet inte om det syns liksom genom kameran. Men jag skulle ge alla produkter jag har testat nu 10 av 10. Men det har krävts mycket research för att få alltså, ihop den perfekta hudvården för torr hy. Är det liksom punchline? Nu så ska jag faktiskt hoppa i soffan. Lilla Todd och somna att jag måste visa. Lilla magen som sticker ut. Men det är han. Jag tänkte strunta i tvätten. Ja. Så hörni, alltså förlåt. Jag är så lycklig att man luktar så gott. Det känns som jag har spakväll. Vad sitter jag på nu? Tack för att ni kollade. Glöm inte bort Loisa 20 för 20% rabatt hos Nordic Feel. Så ses vi sen.